God morgon på er och välkomna till en helt ny video. Idag är det fredag och klockan är 09.24. Här i bakgrunden hänger min studentklänning, by the way. Men det är irrelevant just nu. Idag så händer nämligen en så himla spännande sak. Jag och min bästa kompis har bestämt oss för att övernatta och åka på roadtrip i min bil. Som ni kanske har lite koll på så är ju jag från Västra Götaland, Borås trakterna typ. Jag bor en bra bit utanför Borås, men jag har alltid gått skolan i Borås och sånt. Men jag har aldrig varit i Jönköping trots att det ändå så är ganska nära. Eller jag har varit där på typ Ikea och sånt när vi flyttade till Ulricehamn med pappa. Men jag har aldrig riktigt sett stan eller sett någonting där. Så att jag och min kompis, vi ska åka, min kompis Therese, jag kommer bara säga Therese i resten av videon så blir det bättre. Vi ska åka dit helt enkelt och så ska vi typ äta någonstans och så ska vi övernatta där. Alltså sova över i bilen. Fattar ni hur kul? Så det jag ska göra nu är att jag ska, först och främst så ska jag ha en svensk lektion. Det är fredag idag så jag slutar skolan 15, men vi har ju online. Jag ska ladda datorn så att vi har den. Jag ska, alltså min bil, den är alltid full med massa skit. Där sa jag i förra videon också att jag skulle plocka ur bilen. Så det ska vi göra. För att jag har säkert typ 30 pantburkar och 86 skor. Skiter man. Massa skit där i alla fall. Vi ska välja kläder. Jag har bestämt mig för att den här ska med. Och så ska mina favoritbyxor med. Men de är tydligen kvar hos pappa. Så att vi är, jag bor, vi åker förbi Ulricehamn på vägen till Jönköping ändå, så att jag hämtar dem på vägen. För att jag måste ha dem. Jag har liksom planerat i mitt huvud att jag ska ha dem, så de måste jag. Oj, nu ringer mamma. Hej. Hej. Jag letar bara efter mina byxor, men Michelle sa att de var hos pappa. Ja. Hej du. Hej då. Ja. Vad mer? Nej, det är typ inget mer. I sådana fall säger jag det senare. Så ja, nu så är jag nere i köket och jag tänkte visa er. Vänta. Var är det bra ljus? Kolla på den. Det är min avokadoplanta. Alltså jag har aldrig lyckats med det här förut. Och det här är typ mitt 8:e försök eller någonting. Och äntligen. Och kolla rötterna, jag visar det inte ens. Kolla rötterna här i. Så att jag har sett på TikTok att man ska låta den växa. Oj. Man ska låta den växa upp en bit. Och sen så ska man bara klippa av den. Och sen så ska man låta den växa upp igen. Och sen tänker jag att man kanske typ kan plantera den eller någonting. Jag håller på att koka te. Och till frukost så ska jag ha någon plantig sojgurt som gick ut för, jag köpte den på kort datum. För typ en vecka sedan. Så att den gick säkert ut för typ en vecka sedan. Men alltså jag lovar, de funkar. Ändå, de håller, alltså på riktigt, de håller typ ett år efter utgångsdatum. Samma sak med den här. Den här är så äcklig förresten, men jag köpte den på Matsmart. Så den var billig. Men jag rekommenderar inte att köpa den för att den smakar. Men den är helt okej till. Till en kopp. Och ja. Jag ska kolla på YouTube under tiden jag äter frukost. Alltså, jag kollar på Ellen Fisher. De bor på, och vad heter det? Hawaii. Jag är jätteavundsjuk. Men jag kollar typ bara på folk som antingen reser. Hon här. Jag älskar hennes YouTube-kanal. Jag hittade den ganska nyligen. Hon bor i en van. Jag tror att hon bor i Italien just nu. Men alltså, jag har kollat på alla hennes gamla videos så att det är helt och hållet så här, lite blandat vart hon är. Kolla där hon igen. Sen kollar jag på Karen Nate, men det vet ni redan. Vilka mer kollar jag på? Nej men alltså på riktigt. Grejen med mig att jag har typ bara, alltså jag kan bara typ ha ett intresse i taget. Och just nu är mitt intresse resande. Det har det ju varit sen jag var i Thailand för mer än ett år sedan nu. Lite innan det kanske. Och alltså jag fastnar, jag kan liksom inte, jag tycker typ ingenting annat är kul. Så att jag kollar bara på sånt. Och typ ekonomivideos för att spara pengar till resandet. Men, tepåse. Nu ska vi fixa frukosten här och jag ska sluta prata. Så här blir min frukost. Det är då sojgurt med banan och flingor. Och så te. Och så kollar jag på André Rydell som jag visade nyss. Det är en av hennes gamla videos, den är från
2020. Så, nu är jag på väg ut till bilen i mina berömda fisktofflor som jag dessutom har strumpor i. Här är bilis. Jag tror att jag bara tar och plockar in allting och lägger det inne under tiden. Så om jag ska bara lägga allting i den här väskan och så bär jag in det direkt. Så, jag tog ut allt förutom pantburkarna och kudden och filtarna. Och så la jag allting, tryckte ner allting i min stora väska här. Och så ska vi gå in. Vänta, glömde jag min bilnyckel? Vart la jag bilnyckeln? Nej. Nej, nu har jag tappat bort den. Men vi bor på landet så att ingen kommer ta min bil. Så, nu är klockan 10:46. Och jag har satt datorn på laddning. Jag har även... jag hittade bilnyckeln. Och samtidigt så plockar jag ut den här grejen. Det är den som... ni vet, är i bagageluckan som man kan dra över så här så att grejerna man har där i inte syns. Jag har bestämt vad jag ska ha med mig för kläder. Det blir en tjock tröja, pyjamasbyxor, min jacka och sen så ska jag även ha den tröjan jag har på mig nu och sova i. Och så ska jag ta på mig den här sen och åka i. Så ska jag nog ha någon tröja under, men vi får se. Jag ska även åka förbi pappa och hämta mina byxor som sagt. Sen har jag lite sängkläder som jag tänkte kanske funkar. Jag ska gå ner senare och bädda i ordning lite. Fälla ner sätena och allt sånt. Det har jag inte gjort än. Men vad var klockan? 11. Min lektion börjar 12 så då hinner vi göra det före. Sen har jag lektion till 3 och efter det så ska nog vi åka. Då ska vi se här. Jag inser nu att vi kommer behöva ta ut den här mattan med. Och lägga den någonstans. Jag lägger nog den typ där i natt bara. Så vi börjar med det. We spent our days on the coast of something beautiful. We got pulled into the tides of the real. Så, mattan får ligga där och här är bagageluckan. Det är lite mörkt. Men det jag tänkte på var att... oj, nu ligger ju allting i vägen här. Jag har inte riktigt någon aning om hur man... eller om det ens går att... för som ni ser så är de ganska uppåtlutade. Och jag vet inte om man kan... den här kan man få ner, men... det tar liksom stopp där och jag vet inte vad det är som... det är nog den här. Och just den här grejen. Jag tror inte att det går. Ah, ja. Vi får sova lite uppåtlutade då. Kameran sitter mellan, alltså nackstödet och själva sätet. Så jag vet inte om man ens ser någonting. Men jag ska bara lägga upp filtarna så här. Så, jag ska visa er var kameran stod. Där stod den, emellan fastklämd. Det ser väl ändå helt okej ut, eller? Så kan jag ställa in, här är min soptunna som sagt, så kan jag nog få plats med mina pantpåsar här under om vi har tur. Nej men titta vad fint. Och samma sak på den sidan. Oh, då får vi plats med väskorna på den sidan och så kan vi ha skräpet på den här sidan. Nej men gud vad perfekt. Ska vi se här. Eller om vi har panten på den sidan förresten. Skitsamma. Skitsamma.
nu har jag ätit lunch, haft svenska, 3 minuter typ, den blev inställd. Och jag har laddat klart. Jag har hållit på och laddat batteriet och en powerbank. Och så har jag necessär som jag ska lägga i väskan. Här är min tiger, dator, kläder ligger i botten. Sen ska jag ha jackan, laddasladd. Vi tar loss powerbanken nu så kan vi fortsätta ladda den i bilen. Vad mer? Jag ska gå på toa. Jag kan inte komma på om det ska vara något mer. Jag har en frysväska i kylskåpet också som jag ska ta med. Men annars så ska jag åka ner och hämta Therese nu. Där står bilen och väntar. Så, nu har jag alla grejer. Min bonuspappa och min lillebror står och de ska kolla in min konstruktion i bilen. Så nu ska jag åka. Så, nu har jag fått godkännande av min bonuspappa och lillebror. Och så här ser det ut, där ligger väskan. Den ska ligga bakom sätet här sen. Men nu så ska vi starta bilen och så ska vi åka och hämta Therese. Jag vet inte om Therese kommer vilja vara med i videon, men vi får väl se. Jag ska se så att jag har med allting. Körkortet ligger där. Ja, det var där i. Bra. Alltså ibland, en gång råkade jag åka iväg utan körkort och jag blev så stressad. Mobilen är med. Oj. Ja. Jag har skrivit till Therese att jag åker. Alltså hon bor 3 hus ifrån mig, men jag skriver ändå. Åker nu. Skicka. Och så startar vi. Och backen i. Nu kommer ni säkert att... Okej, jag slutar filma nu. Massa vitsitter, jag älskar vitsitter. 200 meter. Och där är någon utkiksgrej. Eller det ser ut att vara. Där nere så är det någon platå typ. Zoomar in här precis vid. Gud, de husen där nere. Gud vad söta. Och där är Vättern. Så vi hittar en utkiksplats på den. Väderkvarnarna? Jag ser dem inte. Ja, ah, du menar vinterkraftverk? Någon dörr som är öppen. Ah, det var tomt. Åh, vad häftigt. Hittat ett litet hus. Jag vet inte. Men det... Kan man se någon där? Ja, om man vill det så. Wow! Åh oh, gud, alltså jag får så lite svindel så det känns som att jag ska tappa balansen här uppe. Jag ställde mig på... Först på...
Ja, precis så. Gud. Skitläskigt. Men coolt. Cykla där. Men gud, kolla vad fint när löven håller på att kläckas, tänkte jag säga. Det var en väldigt kort strand. Ja, känna på vattnet. Åh, det är kallt. Det är jättekallt. Nu är vi bäcken. Är det Maxflaggor? De orangea. Det var inte Maxflaggor. Det var Ingo. Max. Oh, den är ju jättestor. Vart är det man kör in då? Där är någon liten driving skylt. Jag går in och lyfter honom, men ja, det står på den här. Bra. Hej! Nu så är vi i bilen. Här. Jag är i bagageluckan. Och Therese är där framme. Och vi har ätit Max, men det blev inte så mycket filmat. Skräpet ligger där. Och vi ska vänta på att solen ska gå ner. Så att vi kan kolla på solnedgången från utkiksplatsen. För vi är kvar på utkiksplatsen som jag filmade innan. Och nu ska Therese vlogga. Nu är Therese tur. Hon ska vlogga för första gången. Ja, men det är så mycket här. Och det är jättemysigt. Jag har provat. Provlegat. Vad heter det? Provlagt mig i sängen. Den hemmabyggda sängen. Och jag har hängt upp min jacka så att ingen kan kolla in. Det är kanske jättedålig insikt för att man ser fortfarande ut och jättetydligt en ängel liksom bara där. Men det är jättebekvämt. Så här är min sida. Eller ja, det tror jag väl det kommer bli. Och så ligger jag så här. Kolla, alltså jag är lite för lång. Men det är ett hål här där min fot får plats helt perfekt. Och så är mitt huvud liksom... Jag glidit ner lite grann. Nu är vi tillbaks, eller på väg tillbaks för att kolla på solnedgången. Är du taggad, Therese? Är du taggad? Ja. Ja, jag har ingenting att säga. Men det är fint i alla fall. Wow. Ja, men jag tror att de är här för att kolla på solnedgången också, så det hade nog spelat någon roll om vi kom senare. Det är två par här, tror jag. Gud, vad fint. Nu är vi på väg tillbaks. Där står bilen. Där borta är utkiksplatsen och man ser ändå så jättebra från parkeringen. Oh, en katt! Nej men gud, Therese, jag trodde det var en katt men det var en vattenpöl. Kolla vad fin utsikt. Oh, Therese, vi kommer ju ha det här som utsikt. Vi kommer ju ha detta som utsikt. Från fönstret.
Hur nice. Aha. Så här är inne i bilen, det syns ingenting. Man kan tända. Fast jag är typ lite rädd för att tända, för att då ser vi, visar inte ut, men om det går förbi någon så ser de in jättetydligt. Så, men här är vår utsikt för i natt i alla fall. Jag tror inte att det syns så bra nu. Men nej, jag syns inte alls. Jag kan tända mobilen så kanske jag syns. Eller så här. Så här. Så att det vi ska göra nu är typ att kolla på film. Vi har våra drickor, chips, godis. Ska vi kolla på film eller vad gör vi? Ja. Ja. Jag ska också byta om nu. Jag ska ta på mig mina pyjamasbyxor och min andra tröja och min pyjamaströja. Ja. Så vi gör det. Kolla. På nya filmer som vi har fått besök av Elsa. Gud. Här är utsikten. Åh gud, nu kommer en bil. Gud vad läskigt. Sen så ska vi nog sova. Så vi hörs imorgon. Nu så är det dagen efter. Jag senast pratade med er och jag har filmat lite klipp från i morse. Där vi vaknade, men alltså allt vi gjorde efter att vi vaknade var bara att åka raka vägen hem. Vi tänkte stanna så här på typ Donken och köpa frulle. Men de hade ingen vegansk frukost där. De hade ingen vegansk frukost på Donken, vilket jag trodde de hade. Jag trodde att de skulle ha typ såhär McVegan eller någonting, men det hade de inte på morgonen. Så att Therese köpte en kaffe och sen så åkte vi raka vägen hem. Men om jag skulle rekommendera att sova i en bil. Ja, alltså det här var så mysigt. Så igår efter att vi slutade filma så kollade vi på typ 20 minuter till av filmen. Sen så hände den konstigaste grejen. Alltså i skogen så kom det några killar, alltså jag vet inte. Det kom typ 5 killar. 5 eller 4. Det var en full bil i alla fall. Och så ställde de sig i skogen och började leka med typ facklor eller eld eller det var någonting. Alltså det var jättekonstigt. Och först blev vi skiträdda. Och tänkte bara, vad fan är det här? Nu kommer det komma poliser. För att vi, alltså, vi visste inte vad det där var för konstigt sak. Men sen så kom de en gång till och så höll de på att göra tricks. Så att jag vet inte riktigt vad som hände. Men det var lite kul i alla fall. Efter det så somnade vi. Vi ställde oss nog på en lite befolkad plats. Alltså det kom bilar hela tiden och på morgonen gick det förbi folk. Men ja, i alla fall. Så att jag rekommenderar er att ska ni sova i bilen, ställa er typ in i en skog eller någonting. Vi stod ganska, vet du, diskret, men ändå så typ på en gångväg. Så att, ja. Men ja. Jag har inte riktigt något mer att säga direkt. Alltså det blev lite hopp. Kanske. Alltså jag pratade inte riktigt så mycket i den här vloggen för att nej, jag vet inte, det var första gången jag filmade med någon annan. Även om hon är min bästa vän så blev det lite typ så här konstigt att bara ska jag ta upp en kamera mitt när vi sitter och har en vanlig konversation eller så. Men vi åt på Max, det filmade jag inte. Men efter det så filmade jag ändå så helt okej, tror jag. Och det här var först, för att det var första gången i alla fall, tycker jag det var helt okej. Sen så blir det nog bättre framöver när hon kommer med och så. För att jag har redan nu en perfekt videoidé. Nämligen att spendera 24 timmar i bilen. Alltså jag har sett folk göra det. Och nu efter den här natten så känns det verkligen som typ den roligaste idén någonsin.
Så det kommer definitivt komma en sån video i sommar. Men nu i alla fall så är klockan 10:30. Det är 1 maj idag. Det var 29 maj igår. Så ja. Nej, det var det verkligen inte. 30 april. April, vänta. Januari, februari, mars, april. Ja, 30 april var det igår. Men anledningen till att vi åkte hem så tidigt var för att jag ska jobba idag. Som jag berättade i min förra video så har jag fått ett nytt jobb, vilket jag är så otroligt taggad på. Jag är timvikarie där fram till sommaren och sen så börjar jag heltid i sommar. Men jag har uppsägningstid på mitt gamla jobb, så att det är där jag ska jobba idag. Det här är mitt näst sista skift och det är jag så taggad på. Jag är verkligen så taggad på att sluta och börja ett nytt kapitel. Alltså jag har alltid gillat mitt jobb, men nu när jag känner att alltså nu har jag ett så mycket bättre jobb som jag ska få, så är jag extremt otaggad. Vilket suger. Och jag kommer inte ens få jobba mina sista skift med några av mina vänner, så att... Men, ja. It is what it is. Nu så ska jag gå ner och göra mat, för att de hade ingen mat på Donken nu. Jag sa ju det. Jag är lite trött kanske. Jag tror att jag ska göra en hamburgare. För att nu har jag liksom... Jag var så säker på att jag skulle äta en hamburgare till frukost. Så fick jag ingen hamburgare. Så att nu ska jag gå ner och göra en hamburgare till frukost. Ändå. Vi tog med yoghurt och sånt. Men jag äter ju inte yoghurt till frukost direkt. Så att jag åt aldrig det. Den ligger kvar i min väska. Jag får äta den till kvällsmål eller någonting istället. Men nu så ska jag äta frukost. Hej då! Jag hoppas vi ses i nästa video.